Alltså han har inte fett hål på här. Han har fett hål på här. Det är lite forskjell där, ja. Fett hål. Men hvor han hen? Han vel ute og røyker som vanlig. Han røyker alt han kommer over. Reinlav, for eksempel. Han det eneste jeg kjenner som blir høy på lav. Men så han så lav, så det skal ikke så mye til for å bli høy. Den har vi han. Att han var på smuge igår. Så det är inte helt i förmiddag. Han var bedre igår förmiddag. Hvordan var det på smuge, Fylkeshætta? Det var bra på det där smuge. Jag likte mig. Jag stod nog mest utanför och röka. Men det var bra musik där. Var det musik från Vidda? Ja, det är klart den var från Vidda. All musik stammer från Vidda. Ja. All god musik stammer från Vidda. Ja, den gör så. Ja. Ska vi bevisa det för dock? Ja, det ska vi bevisa för dock. Ge mig en lo lo le le lo lo le. Lo le lo lo le lo lo le lo le lo. Lo le lo lo le lo lo le lo le lo. Ja, den jojken lärde jag av min morbrors far. Ja, ja, ja. Hos Sara. Ja, ja. Som igen hade lärt den. Alltså kusines fette på morsia, ja, ja, ja. Som hade fått en oralt överlevning. Men drick nu i det där. Ja. Hör på den här. Lelo, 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 lelo. Lelo, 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 lelo. Lelo, lelo, lelo. Lelo, lelo, lelo. Lelo, lelo, lelo. Den fick jag överlevet av mor i Vogga. Den mor i Vogga? Jag drit nog i det. Den är från Vidda. Och den där lollipop. Lollipop är från Vidda, ja. Den är från, och den där tanta Tibiate. Den är från Vidda. Den är från Vidda. Ja. Och den där sätta upp i Kurja och la ballen gå. Den är från Vidda. Den är från Vidda. Ja, är den egentligen det? Ja, lolle, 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 lolle. Ja, då, den är från Vidda. Och den där Rudolf är ju på näsa sin. Ja, den är från Vidda. Ja, den är från Vidda. Ja. Ja, för Rudolf är regnstyr. Ja. Den är regnstyr till julenis. Ja, till julenis. Ja. Så kommer presanga till allesamman. Ja. Och kongesangen. Kongesangen är från Vidda, ja. Lole, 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 lole. Hello, lole. Han har ju fett hål på här. Du. Vill du upphissa någon till Stati? Du, Fylkeshätta. Ja. De svenska samman har lagat mycket bra musik. Ja, de har så. De har nog varit för att laga mer än de danska samman. Kan du se ABBA? Baklängs. ABBA, alltså baklängs. Ja, han känner det inte. Ska vi se ABBA? ABBA. Ja, inte hjälp mig för mig nu. ABBA. ABBA, ja. Nej, jag vill inte det. Jag vill ha en kvinnfolkan här emot. Ta väl emot
Ho Anni-Frid Sara och ho Agnete Sara. Lilla Ilo, Leilo, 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 Här står vi och öser av kulturarven vår. Efter du har råkat av puppan till och Anne-Frid Sara. Det är lite där det. Kan du glor på din pervokis? Vill du smaka kniven? Ta och visa kniven, turbofylla. Den stora kniven. Den stora, och när de tog han fram mig på flyet. De tog mig på securitisen. Nej, på tassen, men. Nej, på tassen. Ja, ja. Shit happens. Jag blir så förbanna. Jag blir så musikalsk förbanna. Blir du musikalsk förbanna, Fylkeshätta? Jag blir bara förbanna. Doktor Söringa tror att den enda musiken vi har är den förbanna, bedritne, förpulte. Sa vi, Adna? Ja, men det är inte jojk egentligen. Nej, det är en gammal country-vis. Ja.